Sitt, säger jag. Till börja med så vill jag veta om ni är de ni påstår er vara. Så fram med körkorten. Nej! Ja, Olsson, eller huvudpersonen i den här dramat, han brydde sig ju inte om att läsa de här hela avtalstexterna när han tecknade sig för någon ny streamingtjänst och sådär. Och det luriga i avtalet, det gav ju det här tv-bolaget rätt att gå in i hans liv. Och kartlägga det i detalj och göra vad de ville utav uppgifterna. Och det har väl kanske alla gjort någon gång skulle jag tro, men inte med de här konsekvenserna. Vad skulle jag föreställa? Tror ni vi är helt imbecilla eller? Den där skiten är inte värd mer än ett par bibliotekskort. Jag kan skaffa fram hur många som där som helst genom några enkla knapptryck på nätet. Sa inte du att du heter Jagenbratt? Här står det att du heter Engelbrekt. Konrad Ture. Va? Det är många. Det är många. Men nej. Nej. Det är ju bara de ni är. Eller påstår jag bara. Men du verkar ju inte ens veta vad du heter. Så hur kan du då veta vem du är? Jag heter Bertil Olsson. Jag är pensionär och jag bor på Strindbergsvägen 5 i Ålshammar. Skulle inte det räcka?